Är du redo nu då? Ja, det tror jag. Är du säker? Ja, det vi kör. Vad är hobby? Vad är skillnaden mellan tops och hobby? On card auto. Vad är det för något? Var hittar man de bästa korten då? Det mest värdefulla kortet som du har trillat över. Om jag vill börja med hobby, hur gör jag? Om jag säger Chasing the Rainbow, vad säger du då? Att det är populärt, det fattar jag. Men varför har det blivit så populärt? Utan vart köper man de här? Att jag börjar fatta. Har du fattat där borta? Eller? Nej, då sitter vi här i toppstudion för att reda ut lite vad hobby är, vad Tops gör och med mig för att göra det har jag från Fotbollsmorgon Axel. Och vad är din relation till spelarkort igen? Alltså jag har samlat lite, men jag kan inte mycket. Och vi har pratat om detta i Fotbollsmorgon en hel del. Om samlarkort, om tops. Men jag känner fortfarande att jag har väldigt lite information. Så jag behöver lära mig mer. Äger du några själv? Väldigt, väldigt få. Du kanske kommer köpa ett gäng efter idag. Med oss för att reda ut det här har vi faktiskt experten, får vi väl ändå kalla på ämnet, David. Ja. Känd från TikTok och Twitch. Ja, det kan man säga. Då kommer vi dra igång med 7 snabba här nu. Så nu gäller det att du är på tårna. För jag kommer avbryta det om det blir för långrandigt. Bara så du är med på det. Jajamän. Hur länge har du samlat på kort? 2 år. Hur stor är samlingen? 500 kort. Mest värdefulla kortet? Drygt 3000 kronor. Säljer du det? Nej. Varför inte? För att det kommer att gå upp i värde. Ge oss din bästa hobbyhistoria. I somras så var en tysk pappa med sin son i USA på semester. Köper en Topps Chrome hobbybox. Drar ett one-of-one-kort på Lamine Yamal. One-of-one-autograf. På semestern också? På semestern. Det här såldes i september på Golden Auctions för 1,3 miljoner svenska kronor. Bästa tipset till sådana som mig och Axel? Bestäm er på vad ni vill samla. Bestäm dig för någonting specifikt som antingen är en spelare eller ett lag. Då är det dags för Heta stolen och Axel, det är du och jag som har förberett ett frågebatteri till David. Är du redo här nu att ta reda på? 100% Är du det? att sätta mig in i toppsvärlden. Och ta hit en sminkös, det svettas lite här i Heta Ja, det kan jag tänka mig. Ja, svetter kommer lätt. Vad är hobby? Vad är hobby? Det är ju ett segment utav samlarprodukter. Vi vill dela upp det i hobby och retail här någonstans. Så retailprodukterna är de produkterna som de flesta köper kanske till sina barn. Det kan vara matvaruaffärer, det kan också vara leksaksaffärer. De heter ju Match Attax. Sedan så har vi det som är hobby och hobbyprodukter. Det är ju de korten där du kan få ett väldigt mycket större värde på korten som du får när du öppnar. Exempelvis så kommer de flesta hobbyboxarna med garanti på att du får ett autografkort. Garanti på att du får 3 numrerade kort. Jämfört med då en retail Match Attax där du inte har de här garantierna och som du inte heller kan finna i dem. Vad är skillnaden på hobby och tops? På hobby och tops är det inga skillnader så sett, utan det är 2 olika saker. Tops är en leverantör av fotbollskort och hobby är ju en del av det segmentet som de levererar. Där hobby är ju en viss produkt då. En del av ett produktbatteri kan man väl säga då. Hur stort är hobby ute i världen? Ute i världen så skulle jag säga att det är enormt. USA går i bräschen egentligen när det kommer till samlande. Allt i jänkarna också. Det är mycket det, såklart. Så att de är ju först på det och störst allt som oftast. Men egentligen från coronautbrottet så har hela samlandet blomstrat. För då var det många som gick upp på sina vindar, ner i källaren, rotade fram gamla kort och på det sättet så väcktes en nyfödelse. Exakt det tänkte jag göra, men morsan hade slängt mina. Så det... Du ser? Ja. Nej, vi har inte riktigt hämtat oss för det i vår relation, men det ska vi inte ta här idag. Att det är populärt, det har jag förstått. Men varför har det blivit så populärt? Ja, varför har det blivit populärt är väl... Jag får en känsla av att det är utifrån så som jag tänker. Att man vill fästa ett intresse vid någonting som är fysiskt som du kan ta med dig genom livet på ett gött sätt. Men sedan så är det ju också för att de här numrerade korten har börjat att komma i större utsträckning och det finns ett värde i korten. Men sedan så ser jag då som driver ett community för fotbollskort och samlande att det tillströmmar fler och fler hela tiden. Det är fler kort som säljs på de plattformar som finns i både Europa och i Sverige där man ser liksom att intresset blir bara större och större. Helt enkelt. Finns det speciella samlingar för olika lag?
Det finns det. Det finns ju först och främst egentligen i en helt vanlig produkt där det kan finnas väldigt många andra lag. Så kan du ju välja att samla just på det laget som du tycker. Men sedan så har ju Topps då vissa produkter som är helt unika för ett särskilt lag. Du är ju Barca-supporter. Vi har ju med en Barca-teamset här. Och den här... Och den får jag då? Den får du, givetvis. Den får du breaka upp sedan, tänker jag. Så det där är ju en box enbart med Barcelona-spelare i den här boxen. Så det finns ju på vissa utvalda klubbar. Barcelona är ett av dem. Sedan så har vi på Arsenal, Manchester City, Liverpool. Så det finns på många av de mest populära klubbarna. Blåvitt tyvärr har ingen i dagsläget. Nej, kanske är bra också. Du, den här känner jag igen. Det här är... Vad är det? Det här är en hobby, eller vad ska jag säga? Den här har jag mutat ungarna med emellanåt. Yes. Vad är det här? Det här är ju en Match Attax då. Så det här är ju en retail-produkt kan man ju säga då. En bra muta. Det är en bra muta för dig, Pontus. Men det är inte någonting ni kommer att hitta helt fantastiska värden. Men man kan även dra i de här, eller hur? Det skulle du kunna göra. Men sannolikheten till det jämfört med att dra det i en hobbyprodukt är minimal. Skulle jag säga. Okej. Yes. Då tar jag med den hem till barnen. Den tar du med hem till barnen. Yes. Du, ett ord som jag fastnar vid. On-card auto. Yes. Där har vi de här engelska härliga... Ja, det kommer det. Bra engelska på mig. Men du, vad är det för något? On-card auto. Det är ju på kortet i sig. Så har du ett fotbollskort framför dig, då har spelaren skrivit rakt på det. De korten blir mer eftertraktade för att en samlare känner att du kanske kommer mycket närmare fotbollsspelaren himself. Just på grund av att ja, men just det här kortet har spelare skrivit på. Det är ett gäng boxar här. Vart kan man köpa de här? För de här hittar man ju inte på hos matvarubutiken eller sådär. Utan vart köper man de här? Nej, men exakt. Lite mer exklusiva boxarna då? Lite mer exklusiva boxar. Då är det ju hobbybutiker som du hittar det här. Och det är ju hobbybutiker som kan sälja allt mellan himmel och jord. Men om vi tar fotbollskort som exempel, hockeykort, pussel, möjligtvis sällskapsspel. Så det finns ju vissa få sådana butiker som du kan hitta det. Vilken är det du brukar köpa? Eller har du någon favorit? Utav de som jag har breakat i år och öppnat i år så är Merlin Hobbybox en favorit. Så här har du ju Valueboxen och sedan så har du ju Hobbyboxen. Just det. Så det är ju två olika versioner och det är också två helt olika priser. Det här är 100 kronors klassen och det här är 1000 kronors klassen. För där har du ju då en garanterad autograf när du öppnar den här. Var hittar man de bästa korten då? Det är de jag vill ha nämligen. Exakt, då har vi ju några extremt exklusiva boxar som kommer. Och du kan ju hitta dem i de här hobbyboxarna, men sedan så finns det de här boxarna som det kanske bara finns 7 kort. Men för väldigt, väldigt, väldigt mycket pengar kostar de här boxarna. Men då är det för att det kanske finns det är mycket lägre numrerade kort i den boxen när du öppnar den. Okay. Du är garanterad att kanske få 3 autografkort i. Man gillar lågt numrerade kort. Ja, du vill ha så lågt som möjligt för då finns det så få som möjligt. Liksom. Så efterfrågan blir ju tajtare. Liksom. Vilket är det mest värdefulla kortet som du har trillat över? Inte nödvändigtvis fått själv, men som du liksom har varit i kontakt med. Jag öppnade någon box här, tror jag, tidigare i somras där vi fick ett autografkort på Zlatan Ibrahimovic. Numrerat 5 av 5. Det finns bara 5 i hela världen. Jag förstår det här nu. Du är med på det. Polletten börjar trilla ner. Alltså jag blir ju inspirerad bara att sitta där bredvid. Hur gör jag? Hur gör du? Som vi var inne på, du vill ju hitta först och främst vad vill du samla på. Och sedan så gäller det ju att söka upp vilka typer av communities finns det. Som sagt, jag har ju mitt community som jag driver, Draken Davids, där det samlas över 200 andra samlare. Där man ska vara hjälpsam och hjälpa varandra att kunna börja samla. Så det är ju det bästa exemplet att hitta till de här communitiesarna. Okay. Och det finns mestadels, skulle jag säga, egentligen för hela Europa på Facebook och olika typer av Facebookgrupper. Där man hittar och kan ställa de här dumma frågorna, om man nu ska kalla det liksom. Ordet Chrome poppar ju upp emellanåt också. Det är ju inte webbläsaren då, antar jag, som man pratar om. Nej, det är det ju inte. Utan Topps har ju sin särskilda teknik hur de skapar sina kort som är Topps Chrome.
som blir i väldigt många olika produkter. Om man tar den största produkten, ett av de mest välkända produkterna, så är det Topps Chrome som har funnits i många herrans år. Som väldigt många samlare är intresserade av. Om jag säger Chasing the Rainbow, vad säger du då? Chasing the Rainbow, det är ju att i hobbyprodukterna så har du ett baskort följt av jättemycket paralleller eller refractors då. Och det är ju numrerade kort då. Alla typer av numrerade kort. Okay. Så vi har baskortet. Sedan kan numreringen börja ifrån 399 ner till 1. Så man vill ha hela regnbågen. Ja, för de har olika färger då. Ifrån 399, sen har du 299, 275 möjligtvis och så vidare. Och alla de här kommer att ha olika färger. Det är Chasing the Rainbow. Jag känner att jag börjar fatta. Har du fattat där borta? Eller? Nej, den poletten trillar inte ner så den skulle kanske. Men vi kanske får det här sen när vi öppnar. Det ska mycket till att vi hamnar på regnbågsspåret eller rainbowspåret om man öppnar en box. Du behöver alltså oftast lite fler. Nu är vi fullmatade med information om vad Topps är, om vad hobby är, och nästa gång vi ses så ska vi faktiskt gå från ord till handling och göra ett break. Nu ska det breakas här. Jag känner lite puls. Du tar det allt, du tar bajsen. Håll annan här nu. Där har ju ditt kort.